Så då har vi här producenten Lena Renberg och sen manusförfattaren och skådespelaren Peter Magnusson, skådespelaren David Helenius, skådespelerskan Susanne Thorsson och nu vet jag inte vem den är. Ja, Staffan Lindberg förstås. Givetvis, uteslutningsmetoden. Välkomna allihop. Jag börjar med att ställa en fråga till dig Peter, du får gärna ta en mick här. Du spelar som sagt inte bara huvudrollen i den här filmen utan du har också skrivit manus. Kan du inte berätta hur den här historien kom till dig? Ja, det där är alltid svårt tycker jag. I grunden så är det ju att man sitter framför datorn och tänker länge. Sen till slut så kommer den. Men satt du i en bungalow eller satt du i... Nej, men det handlar lite grann om val, vägval och sådär. Om man är lite mist... Utgår lite grann från egna meriter. Har jag valt rätt och lever jag ett roligt liv och sådär? Borde jag gjort det här istället? Det kan jag känna fortfarande att jag kanske borde bli läkare och sådär. Och sen så faller det på att då skulle jag få läsa in komvux och allting. Och jag skulle inte bli klar för att jag var närmare 60. Så det är ju inte aktuellt. Men i det här fallet så handlar det om Sven då, som vill bli författare. Han arbetar som karriärscoach med att hjälpa andra människor att förbättra sina liv och sådär. Och han är missnöjd med sitt eget. Så att han gör slag i saken och säger upp sig och flyttar till det hedonistiska paradiset i Thailand för att skriva en bok då, om den nya mansrollen som ju är en relevant företeelse och aktuell. Och så där. Ja. Nu tänkte ställa en fråga till Staffan. Du får gärna skicka iväg en mick. Du har jobbat tillsammans med Peter förut med som blev jättestor succé och båda filmerna bygger på originalmanusarbete. Hur ser ert samarbete ut egentligen? Ja, han låter ju mig vara med i processen från start kan vi säga. Han ringer ofta sent på kvällen eftersom han inte har några barn själv så och frågar, är det här bra? Funkar det? Sen är det ungefär 1,5 månad kvar. Då sitter vi faktiskt väldigt mycket tillsammans och... Och skriva. Ja, och se till att det blir någonting vi kan spela in också. Nu tänkte jag ställa en fråga till dig, David. Du spelar George och det är en, ja, jag måste säga att det är en väldigt pricksäker tolkning av en viss sorts typ. Tack. Kan du berätta lite, vad är det för sorts typ? Ja, men det är också en kille som har dragit fast kanske på grund av andra saker. En säsongare har väl varit, tror jag, hela sitt liv. Så otroligt brunbränd. Har du kommit? Ja, jag vet. Jag har suttit i sen inspelningen, en konstig bränna, 1,5 år. Nej, jag har varit på semester faktiskt. Ja, jag avslöjar det. Förlåt, fortsätt. Ja, du är också brun. Ja. Det är en sån här kille som en säsongare. Jag tror han har varit säsongare hela sitt liv, både i Alperna och skibams och sådär. Och nu har han också stuckit i Thailand och lämnat allt. En sån här kille som man kanske har sett om man var på charterresan när man var yngre, en sån här kille som hyr vattenskoter som kan så knäppa en pistagenöt med en hand. Har du sett en sån? Och hyr skoter och sånt. Och har lite problem med humöret. Han har haft ganska stökig uppväxt. Vi har kommit fram till att vi tror att han och hans pappa hade det väldigt jobbigt. Men har ett stort hjärta och han träffar då Sven. Och förstår honom, fast som är ganska olika och blir kompisar. Mer avslöjar jag inte. Jag tänkte ställa en fråga till dig, Susanne. Din rollfigur gör också en resa, inte bara fysiskt till Thailand, utan i sin utveckling. Kan du berätta lite om din rollsresa? Ja, men hon står väl lite i den här typiska 30-årsfasen som tjej. Att man, jag tänkte på att hon har en ganska bra pojkvän, hon har ett ganska bra liv. Men alla de här borderna kolliderar liksom med vad man vill. Och hennes vänner är ju, de har redan fått barn och har liksom kommit snäppet längre i utvecklingen. Och hon känner väl att det inte riktigt stämmer. Så att... hon får helt enkelt bryta upp och fundera på vad det var hon ville egentligen. Jag tänkte ställa en avslutande fråga till dig, Lena. Du jobbar ju med Sommar med Göran också, vilket var en helt fantastisk succé. Var det inte väl 600 000 besök? Eller? Nej, tyvärr inte så mycket. 553. Väldigt mycket mindre, ja. Ja, det är en av de enda svenska filmerna som tjänat tillbaka sina pengar det året. Men det var för att den var billig också. Har man gjort en dyr film som hade 553 000, då hade ju kanske inte det gått lika bra. Nej. Vill jag tillägga då. Men jag tänkte nu ändå säga att det är ganska ovanligt just det här med att originalmanus, det bygger inte på någon bok eller någonting. Men vad är då framgångsreceptet? Det är att göra det billigt eller? Ja, alltså bra fråga. Alltså, det finns ju inga recept.
i det som vi håller på med i filmbranschen. Då hade ju Hollywood gjort helt andra filmer idag. Om det fanns ett recept så är det ju inte. Men, vad är men alltså just när det gäller vårt samarbete, de här filmerna, så tror jag kanske det är lite att det kan vara i alla fall. Jag funderar lite på det här. Att det kan vara att vi kommer från ganska olika håll. De här killarna har gjort mycket tv-komik innan. Och jag kommer ju liksom uppvuxen på Hagabyn i Göteborg. Så vi, jag tror att det kanske blev en fruktsam befruktning eller något liknande. Kanske? Okej, fruktsam befruktning. Det är framgångsreceptet. Perfekt. Tack så mycket. Fruktsallad. Ja, fruktsallad. Tack.